Jag tänkte egentligen bara ställa frågan till Jari här om, eftersom vi tar upp det här med prioriterade stadsdelar. Tror du inte att det finns en risk att barnen uppfattar det som ganska orättvist när man säger att barn i vissa stadsdelar är mer prioriterade än andra barn? Repliksvar, Jari Pustinen. Ja, vill jag svara på den frågan så kan jag säga nej. Jag tror inte barn tänker på det sättet. Jag tror inte en 7-åring går att tänka på att personer som bor i det här området fick mer. Nej, snälla, det tror jag inte barnen går att tänka på. Möjligtvis föräldrar som går att tänka på det. Ordförande, jag vill bara vara tydlig med här då för Jari att det handlar inte om 7-åringar enbart, utan det här bidraget eller lovstödet, det var ju ända upp till 18 år. Jag tycker att det är ett ganska ovärdigt sätt ifrån politikerna här i salen att stå och säga att ni som bor här, ni är prioriterade, ni är barn och ungdomar, ni är lite mer värda än de här borta. Ni får sköta er lite bättre själva medan vi i kommunen, vi går in och hjälper dem här. Men jag tycker det är viktigt att vara rak och ärlig och ta bladet från munnen. Jag tror inte att vi liksom ska hålla på att skapa stigman och blåsa på någon sorts bild av att andra är mer eller mindre värda. För i slutändan så är det nog ändå så att de flesta får ta del av det här och kan ta del av det här. Du säger att alla kan ta del av det här bidraget. Alla tog del av det här bidraget eller stödet. Alla i hela kommunen har lika stora chanser att ta del av det här stödet. Alla är lika berättigade till det här stödet. Men ändå så väljer vi i kommunfullmäktige här på ert förslag att säga att ni är prioriterade, ni är prioriterade, ni är prioriterade, ni är prioriterade. Lagersberg, Årby, Skiftinge, Fröslunda, Robertstorp, Nyfors. Ni är prioriterade. Ni barn och ungdomar som bor där, ni är prioriterade. Ni andra, ni är inte prioriterade. Det betyder ni är bortprioriterade. Ni är prioriterade, ni är bortprioriterade. Det är den signalen som ni skickar. Och ändå så står det där, jag ska ta bladet från munnen. Jag ska vara tydlig och säga som det är. Alla får ta del av det här på ett rättvist sätt. Varför ska vi då säga att de ena barnen och ungdomarna är prioriterade medan de andra inte är prioriterade? Och de här mejlen som ni vill ta del av, som ni står och säger här i talarstolen, jag menar, ni har ju suttit i majoritet under hur lång tid som helst och varit ledande även i kultur- och fritidsnämnden. Ni om några har väl också tagit del av de här signalerna som har skickats, inte från 7-åringar utan ifrån äldre och även deras föräldrar. Och även om det är barnens föräldrar som skriver det så betyder det inte att det är ovidkommande på något sätt. Jag tycker man ska lyssna in även vad de som är äldre än 18 år har att säga om det här. Och de som känner att de blir utsatta på vissa olika sätt. Det finns ingen anledning att vi som politiker ska tala om vilka barn som är viktigare än andra. För oss är alla barn och ungdomar, oavsett var de bor, lika viktiga. Och jag tycker att det är en viktig signal att skicka ifrån politiken.